Idag, om man känner sig lite krasslig, så kan man ju googla på sina krämpor själv och ta reda på ganska mycket på egen hand. Men frågan är, hur bra är det egentligen? Läkaren Gunilla Hasselgren vet mer om det här. Ja, det bästa är ju att läsa på en sida som är bra, så man inte hamnar i någon, kanske någon som har haft sjukdomen och skriver en massa läskiga saker, eller att det liksom drar iväg. Utan det bästa är att gå in på 1177.se. Det är en säker sida och den är kollad och testad på alla sätt. Så att där vet man att den information man får där, den är riktig. Det är så långt vi vet idag om sjukdomen. Och där står det också dels vad det är för sjukdom och vad den kommer av och hur man ska behandla den. Och all information finns. Och det känns ju ganska tryggt att veta att det är bra information och rätt information man får. Att gå in på 1177.se kräver ingen inloggning. Men om du vill ha mer nytta och information om just dig, då kan du ladda ner appen 1177. Har ni den här appen? 1177-appen? Nej, det har jag inte. Jag tänker vi ska börja nu med att ladda ner den. App Store. 117 skriver jag. 117, ja. Och så ser du appen. Jajamän, vårdguiden. Så laddar du ner den bara. Ja, där är appen, titta. För att kunna ta del av alla de tjänster som finns på 1177 så måste man logga in via en e-legitimation. Men när man väl är inne så finns det väldigt mycket man kan ta del av, och det är bara du som kan läsa dina uppgifter. Det kan du känna dig trygg i. Och de uppgifter som finns där om man vill läsa om sjukdomar, de är framtagna av flera experter, och det är helt säker och bra information du får där. Det känns ju skönt med trygg och säker information. Så man kanske inte blir mer uppskrämd än man redan är. Men det finns faktiskt fler funktioner än så. Kolla, du har läs din journal, ja, det ska jag göra. På 1177.se kan du också just läsa hela din journal. Och det är riktigt, du kan läsa precis det som vi i vården skriver. Allting finns där, så det är inte så att vi har någon dubbel bokföring eller så. Utan det är din journal som du läser rätt upp och ner som den är. Den måste förstås vara signerad av oss först, så att du vet att vi har sett den också, att den är kollad. Jag vet att min pappa läste sin journal en gång i smyg, för det fick man inte på den tiden. Och då stod det trevligt uppträdande men spinkiga ben. En annan sak som är bra med 1177.se är att du kan gå in och se hur mycket du har kvar på dina recept när du behöver förnya dem. Vi har nämligen ingenting som talar om för oss att dina recept håller på att ta slut, utan det ligger hos dig att förnya dem. Jag tycker det är jättebra med journal. Man kan se journaler och recept och sådär. Man kan beställa nya. Alltså det är en jättebra app att ha. Den är 1177. Du kan ju faktiskt bli akut sjuk också. Eller vara i närheten av någon annan som blir det. Eller drabbas av någon olycka. Då finns det en app man kan ladda ner som med hjälp av geopositionering vet var din telefon befinner sig. Om man har den nedladdad, om man blir att det händer någonting, du måste hjälpa någon som har fallit ihop eller du mår dåligt. Och då kan du trycka på den här 112. Och ringer man via den så ser de direkt var du är. För förut var det så, innan den här appen fanns, då var det inte okej att man liksom kunde tala om det här utifrån var är jag någonstans. Men i och med att man laddat ner den här så har man godkänt att de får ta del av vilken position du har. Och då kan man ju få hjälp, antingen att man själv behöver hjälp och kanske inte får ur sig saker. Och alltså säga, jag är här, jag mår dåligt eller jag har fallit ihop eller så. Mm. Det är jättebra. 112 är en bra app som du kan ladda ner. Den känner nämligen av precis var du befinner dig. Om du skulle bli sjuk eller råka ut för en olycka, så kan du larma direkt via appen. Och då vet de var du är när du behöver hjälp. Om du har fler funderingar kring 1177 och om hur man laddar ner den, kontakta en släkting, en vän, kanske en granne. Eller vänd dig till ett studieförbund, en förening eller ett bibliotek nära dig, så kan de kanske hjälpa dig på traven.